Ja, jag heter Karina, är 54 gammal, bor här i Falun. Jag första gången jag testade badminton förra året då på Impossible Camp så klickade det bara. Det kändes bara skönt. Det gick fort och det gick snabbt och man behövde inte tänka. Man bara smashade till och man grejade och man var bara ett flöde så det var jättehärligt var det. Ja, första gången jag träffade det här para gänget här nu när man kom på Impossible Camp 1. Då fick man träffa jättemånga olika människor. Det var gamla, det var unga, det var föräldrar, det var ledare. Och alla tittar på en, alla ser en. Alla vill hjälpa till. Det är en helt annan gemenskap. Man känner på en gång att det är ett trevligt gäng så att säga. Idrott betyder jättemycket för mig för jag är en gammal idrottare. Jag har spelat handboll. Så när jag hamnade i rullstol så då blev ju livet ganska så tomt. Och man vill ju gärna röra på sig. Så när jag väl fick börja och testa olika idrotter, då ja, kroppen mår bättre. Man får endorfiner i kroppen och man blir glad. Rörelse för mig det är ett A och O. För att annars måste man ta smärtstillande och då blir man trött i huvudet och det är inget bra. Och ju mer man sitter desto mer försvinner musklerna. För er som funderar på att gå och träna, så gå bort och titta först. Och se hur det ser ut. Och ser det roligt ut, och då tycker jag att man ska gå ner på banan eller gå och prata med dem. Ja, om man har en rullstol eller man har någonting så alla är väldigt hjälpsamma. Man möts aldrig av något anti eller något sånt där, utan alla blir glada, så det är bara att ringa och kontakta.